Oh my god, vilken match. Plastic, Erik, gör mer damage, jag har mer damage än dig, jag måste- voila! Men jag måste charge in då. Jag måste ulta, inte vagnen där. Åh jävlar, vad Okej. Hur fan dödar du honom? Man kunde skjuta dem i huvudet. Nu tar vi här. Du måste hålla den här. Nice, miss. Very good. Kolla här. Backa. Det är Roadhog! Det är Roadhog! Han tog mig! Då tar jag honom! Bort! Tänker om jag får in en nice... Ja, nu gör jag det! Jag där! Okej, inte den. Jävlar vad jag dog. Oh, jag har snart ult. Oj, jag crossmappade någon. Bra. Som här. Jävlar vad den. Jag gillar inte att spela mot sådana här lag. När man inte får pika. Det där är fucking tråkigt alltså. Alltså våran Sombra har noll. Okej, bra hack. Akta grab nu, grabbar hon så vinner de. Nej, hon har inte det. Hon har typ 50-55. Okej, hon hade den. Det är många flygande jävla... Han choka. Mercy gone. What the fuck am I doing on her? Goomba stompar. Jag har dig. Jag måste ta punkten. Han är ändå 3 kvar. Det är vi Junkrat. Fan här. Jag stannar. Nu är det bara Felix. Jump också. Nice. Nice. Oh my god att jag inte dog där, what the fuck? Gå inte för långt nu, jag är inte där. Jag vill ulta, men jag ska vänta till du kommer hit. Ja, vänta tills jag kan vi springa tillsammans. Ja, vänta, gå in! Kom dubbellåga, gå in! Okej, vi... Ulta kartan och för alla. Och sen bara... Jag fick henne, men man såg inte det, okej? Men jag tror inte du gjorde det. Ingen sköld. Jag är bal fortfarande här. Jaha. Okej, han dog. Han är... Kolla här. Blade. Jag fick smälten! Du träffade den Lucio! Du fan träffade den Lucio! Jag gick av. Okej, hard. Jag behöver jättemycket healing dock. Symmetric strats är... Sofia, varför har du ditt skin? Wow, vad var det där? Varför har du ditt skin? Jag har ett annat skin. Wow! Bort härifrån! Vänta, gör ni det? Åh, han är jätteförvirrad. Kolla Ram. Han har ingen aning. Kolla på honom.
Amiral King. Jag sover, godnatt. Torbjörn flankar. Mikael, gå! Easy. Åh! Mommy kommer köra Mercy. My throne is where I sit. Och rosa skin. Ah, jävla många i mark. Jävla! Så jag håller på den lite. Nej då, det här har vi. Åh, så bra. Vilken hållning! Boom! Comeback och hållning. Oj. Tacken då jobba. Oh my god, Simon! What the fuck? Nej, jag stod ju fan i lavan. Klart man dör då. Jag har Torbjörn efter mig. Jakob, hjälp mig. Jag tror inte vår sen jag inte gjort healing på typ några minuter snart. Spelat i 12 minuter. Sätt in en bra hook. Hjälp mig! Ja, loss. Okej. Okej, perfekt. Jag fick dem använda sina ults. De har använt 2. Jag behöver healing här. Jag behöver healing. Ulta då, Reinhardt! Ulta då! Drar in och sprängs. Dra in nu, dra in nu, dra in nu! Nej, Anna! Nej, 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 nej. Vilken steg till Marcus. Om man kommer inte se det, tror jag. Oh, man såg det inte. Oh my god. Havana, oh na na. I love Havana. Ja, men. Jag gillar att dö. Här står den där. Åh jävlar Felix. What the fuck? Helvete! Simon. Simon. Det ser ut som att Ryan Ja då. vill fortsätta göra det här. Multa nu, jag kan multa nu. Är det? Snyggt. Snyggt. Jättebra. Jättebra, någon. Ta bort! Nej, nej, nej. Backa. Dum tillbaka, lila. Han slog mig. Ja, hej. Nej. Vilken är så bra? Nej, han är inte inne. Jag blev restad och jag dödade honom igen. Bra. What the fuck?
heter VPs. Dun, dun. Wow! Oh, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ulta mig nu, ulta mig nu! Vad är det där? Holy shit! Nej, kommer han slå mig? What the fuck var det där? Okej, jag har ult. Ska vi gamea? Ja. Gaming! Åh, jag har 10 HP. Frågan är varför ultar vår Genji. This cannot be fun for them. Nej. Jag hade blivit galen. Torbjörn! Jävla skräckfilm på honom. Vi kör med samma lag. Och de har 6 of 5 star allegedly. Okej, alltså I'm not playing Wrecking Ball ever again. Nu är jag tillbaka. Go Gamer! Alltså Felix byter till Ryan och vi får point på direkt. Coincidence? Det är aura. Alltså, han har en aura. Ja, alltså de gick av! Kom igen, snälla! Unwipe Walter! Och kolla här! Ja, vi tog den! Fick! Vad gör deras Anna? Deras Anna har frågat. Oh my god, hela också. Let's go. De måste pusha på. Weaver. Ja, Venture! Ja! Jag har en Genji på mig! Ja! Det här var när du jagade någon i ulten. Nej, det var när du fucking räddade livet på mig när jag gjorde unwiped. Nej, klipp bort! Woo! De har Ball eller Winston. Ingen av dem. Yes, thank you. Nej, men jag tackar honom för här vill han ha nano. Kan man inte visa? Okej, men alltså kolla på det här. Den här flanken var nuts. Nah. No. Jag ritar på mig. Dö. Aj, jag blir sprängd av en dansk. Ja, hon bara dödar mig. Två bilar. Den här var huge. Blå färg i den, din tunga blå av att dricka den.
Ja, vad kul. 80-talet. Drycken som lanserades 1984 har en blå färg och smakar häftigt. Det är inte ganska... Han ska bara hända där. Oh my god. Hämtar du med mig? Aj, tack. Ah! Kör! Jag backar. Hey Mercy, you fucking idiot! Okej. Jag håller inte. Enable me! Nu drar vi. Okej, bra. Jag vet, men det var iconic. Alltså man Ja. Nej, men det är Han står bakom. Jag är inte med den här jättepoppis gången. på sociala medier att säga 6-7. Det är jättepoppis. Alla säger det. Jag kommer på micken. Just det. Jag tror på micken en gång. Men då, alltså... Mamma! Kom hit! Det här kommer bli Felix jätteglad. 6-7. Ja, Whoa! fucking go. Ja. What? Yes. Åh, vad jag Jag kan får se inte det! leva! Jag får inte göra någonting. Hittade nyss. En vägg. Vad menar Det här är det roligaste Overwatch har gjort. jag? Ash-perken som jag automatiskt kan trycka på E för att detonera den tycker jag är jätte...